ville ha den där. I ryggen. Kort rumpa. In his ass. En på rumpan och en i ryggen. Shoot his ass. Inte huvudet. Nej, jag vågar inte svara på att det blir... Skydda glasögonen. Ja, jag vänder dem. Och så får man inte trycka in för långt alltså, eller vadå? Nej, du skjuter båda samtidigt. En, så, där. Kör du på det där? Inte så högt upp med tummen. Där. Siktar du mot armen? Vilken åker första? Den är över. Ja, det är så. Oj! Det är den där.